Sommaren 2018. Det är dags att börja tänka framåt. Ja, och som ett vårtecken, för vi har pratat om vårtecken idag, så är det att man kan prata om det som väntar, och då snackar vi festival. Välkomna till Caroline Dixon och Linus Björnelo, och ni driver ju Festivalpodden. Yes! Jo, taggade ni ser det. Era vägar möttes på festival. Ja, det kan man säga. Vi möttes på Roskilde 2012. Det var lite speciellt möte. Ja. För Caro hade på sig den här peruken som ligger här. Och gick in i sitt tält och kom ut utan peruken. Och jag i mitt festivaltillstånd kunde inte, liksom inte dra det logiska att det är hon som tar sig peruken. Utan tänkte, Caro har en tvillingssyster. Yes. Hur långt tog det innan du fattat att det inte var till? Ett år. Ett år. Det var skrivet 2013 nästa år. Ja, då frågade ju Linus mig så här, men hur är det med tvillingssyran? Och jag bara, flott va? Men nu? Ja, då vet vi vad som kan hända på en festival. Ja, gud, vad fint uttryckt. Festivaltillstånd. Mm. Jag tycker det är lite så här ett sätt att beskriva det fint. Festivaltillstånd. Ja, vi lämnar tillståndet och går till huvudakten, nämligen artisterna. För där har vi lite nyheter att komma med. Ja, det är lite vår julafton idag. Ja. För Roskilde, som då är vår favoritfestival på alla sätt och vis. De släppte ju sina sista akter idag. Yes. I ett sånt här megasläpp som de alltid har en gång om året. Där de slänger ut 80 akter. Vilka som hetaste artisterna som kommer då? Ja, det är väl Eminem som ändå får, eller danskarna ses som det stora namnet. Och det tycker jag är lite speciellt stort. För han kommer ju uppträda den 4 juli också på USA:s nationaldag. Så man kan ju tänka sig att man kan förvänta sig något bombastiskt brandtal om politiken. Ja, just det. Mm. Tillfälle att förena där, musik och politik. Ja. Andra namn då som kommer till Roskilde? Jag är väldigt taggad på... Gorillaz. Ja. För Damon Albarn då, sångaren i Gorillaz, han har en väldigt kär relation till Roskilde. Han har ju startat band bara för att få dem till Roskilde. Ja, han har varit där i många konstellationer. Ja, precis. Mm. Så, och nu kommer han, det blir som att han sluter cirkeln nu när han kör med Gorillaz. Ja, exakt. Och de har ju släppt ett fett album också ganska nyligen. Så, och jag tycker att de släppte ju Nick Cave nu. I morse helt enkelt, alldeles nyligen. Mm. Och det är ju honom jag har velat se liksom, länge. Så det blir fett för mig. Ja. Och du, Linus, sa att det var din favoritfestival. Det kan man säga. Ja, verkligen. Ja. Varför då? Jag tycker att Roskilde är den enda fortfarande genuina alltså campingfestivalen som ändå fokuserar på mer än bara musiken. Och liksom, de har ju myntat ett uttryck som heter The Orange Feeling. Mm. Som är liksom det som liksom som en aura över hela festivalen. Alltså att du är inte bara här för musiken. Du är här för att liksom vara fri. Känna den här frihetskänslan som en festival ger en. Ja. Jag känner igen den här bilden. Ja, det är från Sweden Rock 2006. Vår första festival. Är det det här tältet som är här som ligger här? Också, det är ett Roskilde-tält. Det där är Roskilde med den klassiska orange-scenen som de fick av Rolling Stones på 70-talet. Rolling Stones hade den på en turné. Mm. Tänkte du inte till ett skönt hotellrum när du är på festival istället för att ligga där på en ledig gräsmatta? Det är inte Fredrik Strage heller. Jag väntar på att få in den. Nej, alltså, vi tycker att hela... festivalkänslan startar ju på campingen just för att man bygger upp någonting tillsammans. Det blir som ett minisamhälle. Mm. Och alltså, det som är så himla mysigt är att det blir en sån känsla av community. Eftersom att folk omedelbart blir väldigt hjälpsamma, för det behövs ju. Du vet, det kan blåsa som tusan och så måste man hjälpa varandra och ankra tält. Och det gör ju folk bara så här, automatiskt. Här har vi en groupie. Åh, det är vårt gäng! Det är vårt rövgäng. Det är mysigt. Rövgäng! Okej. Men och det här händer inte på endagsfestivaler, menar ni? Nej, nej, precis. Och det är lite ytligare där, tycker vi i alla fall. Alltså den erfarenheten vi har, att folk hänger med sina egna. Just på festivaler, alltså campingfestivalen, så känns det som att folk lättare... Det grenas liksom ut och man tar kontakt med de som är runt omkring. Och man får ju verkligen vänner för livet. Vi är lite konservativa där också. Ja. Vi propsar gärna för campingfestivaler och all respekt till stadsfestivaler, men... att det är jättebra musik på dem och så, men för oss är inte riktigt festivaler. Nej. Att springa runt och dricka havremjölk och ta selfies och känna sig snygg. Nej. Bästa festivaloutfiten. Alltså det skiter liksom vi. Mm. Får vi testa ett namn på er? Vad säger ni om jag säger Eilert Pilarm? Oh, jag säger 2 o'clock, flint, lock, rock, rock, rock. Och sen säger jag såklart Emma Bodas bästa bokning hittills. Ska vi kika på ett klipp? Förlåt? Vi kika på ett klipp. Yes! Walk through Pardini, Canto, Yale. The brief members ran and they began to wail. The men would yamp do yamp began to swing. You should have heard Rose taking out the elements in left right. Let's rock it. Everybody home
saxofon. Ja, nästan som man vill kampa för att se hur mycket folk kommer han att dra. Alltså, han jag tror han kommer dra. Riva hela, allihopa. Ja, gud, för han ska spela. Vi har ju hand om campingscenen på Emmaboda-festivalen. Och det är där han ska uppträda. Mm. Så vi tror att det kommer bli smockfullt. Ja. Och grym stämning. Han är ju en klassiker. Liksom. Ja, han är en jävla legend. Ja. Sen ser vi andra stora artister som är bokade för sommarsfestivaler. Det är också en Emmabodare, Roger Pontare där. Också någon som kommer att dra mycket publik på Emmaboda. Ja, gud, När vindarna viskar mitt namn har ju varit lite av en sån här låt som har gått på camping genom många år på Emmaboda. Så han har ju varit lite av en drömbokning för camparna. Men hur har han ihop med Emmaboda-festivalen? Men Emmaboda... Kanske inte den självklaraste bokningen för just den festivalen? Man kan tänka så lätt. Men grejen är att Emmaboda är duktig på att haffa de artisterna som folk faktiskt spelar i sina stereos på campingen. För där spelar ju folk oftast musik som är rolig att lyssna på. Och så att man sitter och liksom skojar och skrattar till. Så, så att de är duktiga på att verkligen boka de artisterna. Så att det blir, jag tycker det är väldigt kul att de blandar upp så ska man säga, seriösa bokningar med sådana som folk mer kan latcha till. Liksom. Så vi, Kraftverk också. De här exemplen var bakgrunden. Inga ungdomar direkt. Nej, men det där är ju mest jag som tyckte att det var jävla... Jag vet inte, det var snyggt. De missar vi tyvärr. Det är ju Storskyen som har bokat dem, Sverige exklusivt. Och det är ju mest det jag tycker att det är så jävla fett. De är ju sådana legender. Skickar Kraftverk sina robotar, eller...? De brukar köra någon 3D-show. Vi har ju faktiskt sett dem på Roskilde 2013. Och då måste alla ha 3D-glasögon på sig för att se det. Ja, precis. De har ju sådana visuals. Det är supercoolt. Så ni som inte åkt hem med båda tycker jag ska åka till Storskyr och kolla in det. Och alla fans då som fortfarande sörjer Kent. Ja, nu finns det hopp. Vi har gett dem ett tröst här nu. Ja, för där har vi faktiskt fått tillåtelse från Emmaboda att släppa det här. Precis. Och nu att Kents kommer ju till Emmaboda, också till vår campingscen. Precis. Och de gör ju covers av Kent-låtar. På vilket sätt, vilken genre landar de i? Ja, såklart det är dansbandscovers. Och det är ju fantastiskt kul. Hur låter det, undrar man? Ja, det får ni se. Det får ni se där. Ska ni är lite festival. Ja, precis. Ja, ni får ju följa med. Ja. Vi har lite grejer. Ja, men precis. För vi har pratat mycket om det här att camping är the way to go. Och då är det viktigt att man har någonting att sysselsätta sig med om dagarna. Någonting som är viktigt med sig är förstås ett tält. Det har vi här, jättefint orange. Peruken, så man kan se skillnad på dig och din filmsyster. Ja, precis. Men det är viktigt att... Jag får testa. Jag gör det. Ja. Men det är roligt att ha med sig sådana grejer som man kan liksom latcha. Ja, men... Andas tvillingbussar. Ja, nu kommer du säga hej, nu är tvillingbussar. Ja, men till exempel Marco Rolo-spelet, det är en klassiker. Det brukar vi alltid ha med oss och spela för att fördriva tiden på camping. Innan man ska kolla på band. Och sen bara ett knep från mig är magväskan, tycker jag är ultimat där festival. Kommer där kommer den. Den är inte passerad. Den har faktiskt blivit trendig nu om man ska snacka. Finns det sådana fortfarande? Ja. Nej, men de håller på för sin revival och då vill jag ändå nämna att jag var först, tycker jag. Ja, men nu, det är nu mer än accessoire på Way Out West och de här trendiga festivalerna. Men jag har haft den här sedan 2000. Alltså, jag tror ni kommer ha en sån rolig sommar. Ja, det har vi alltid. Tack snälla Caroline och Linus för att ni kom hit. Tack snälla. Alla artister och festivaler för sommaren. Ja.